Det är ju en slags kombination av stadsfestival och klassisk campus, campingfestival. Det är väl ett av de stora skillnaderna. Ja, alltså miljön som vi är i nu med ett gammalt regemente detta, och det ligger ju hyfsat centralt i Hässleholm också. Det är typ 10 minuter från stationen och sånt. Och sen när man går ut på campingen så är man på den här klassiska festivalcampingen ute på ett öppet fält i en skog eller något sånt. Alltså. Och vi får ju faktiskt mycket bra berömt just för den biten, att just festivalområdet är så mysigt och intimt på något sätt och lagom stort. Ja, jag är förtjuna här också. Och, vi sorterar ju sopor här ju. Och vi försöker just slå ett slag på miljön här. Och vi ser, man kan komma hit med sina sopor och sortera upp det i olika fraktioner. Folk vill ju hålla ordningar redan här och samtidigt har man slag, men alltså det är miljöfrågan är ju, den är ju så viktig för oss alla ju, så vi tycker ju om det. L O V E älskar mer! Ja, det har vi gått hyfsat bra. Vi har ju haft fantastiskt otur med vädret här, så det har vi ju tyvärr gjort att vi har tappat de här sista minuten besökarna, så vi förra året så slog vi nytt på Blekingegården 10,5 sånt här, så vi hamnar väl någonstans 9,5 det jag skulle tippa, men vi är nöjda ändå. Alltså det bästa har egentligen varit, alltså igår när det var så otroligt dåligt väder, så publiken, att de ändå ställde upp mangan på de här stora konserterna. Det var ju liksom från typ 5-6 så var det ju fullt alla scener liksom då. Så det är publikens tapper, måste jag säga.